Tjenare, tjenare! Och då välkomnar vi in den 21 december idag. Nu är det ju ändå kväll, eller ja. Just nu spelar jag in här på kvällen. Klockan är snart 9:30, så det blir en sen uppladdning idag. Men den kommer. Ni märker när den här kommer upp. Gör ni! Den 1 december ska vi se var vi har den luckan någonstans. Här! Hörnet. Den 21. 21. Vi kör på nu, tycker jag då, va? Tack. Då har vi de här förbannade bollarna igen då. Ser likadana ut som de alltid har gjort. Och jag kommer fortsätta bara ta en, för att alltså, jag vet aldrig vad som händer. Det är ju gott och så. Då kör vi! Stark med det. Ja. Det var stark. Det var mycket stark. Det var mycket, mycket stark. Kommer jag med alla mina 1000 ord i ansiktsuttryck. Jävlar vad det... Brände te. Ordentligt det här. Vad som fan. Jag vet också att ni är säkert väldigt trötta på den här pianolåten i bakgrunden, men vad fan. Jag har massa olika låtar varje dag, eller? Ja, vad fan. Det var en dum idé, det var en dum idé. Jag kan spara på den här. Få tidiga rynkor i pannan, känner jag de här. Jag har ju täppt i näsan förut, nu är man inte där längre. Ja. Det blir lite starkt. Släpper. Man inte sätter i halsen då. Bränner. Bränner fan. Vad fan har jag ska ta vägen någonstans? Oj. Där ska jag ha. Okej. Det fastnar någonting i halsen nu, jag fattar inte varför. Mm.
Den här får ju vara en 15 i alla fall, tror jag. Det måste vara en 15 säkert. Jag vill inte kolla igen. Det kan säkert vara en 15. Hela käften brinner ju upp nu. Det är som det är långt bakåt tungan. Och kinderna. Och det håller på som fan. Det här är inget problem. Jag fixar det här. Lite bättre nu i alla fall. Lite bättre. Men det går bra. Det går bra. Det går bra. Jag blir lite yr i huvudet faktiskt. Ingen hicka på det i alla fall. Aldrig hicka på de här starka någon gång förut. De som hickade med så här. Vad var detta för något då? Du skojar med mig. Där. Det var den idag. Den de var vana att höra upp i öret för. Det var den starkaste de hade i den här. Har de sagt att... Tjenare, tjenare. Jag får be om ursäkt för det här sista det jag råkade brytas av. Det här. Jag hade inget minne kvar på telefonen efter alla dessa jävla videos jag har lagt upp. Och allting ligger ju där sparat på den. Men ja, jag fick med allting i alla fall. Och det svider fortfarande i munnen, kan jag säga. Men i alla fall, jag skulle bara avsluta den här videon, så då vet ni det. Att... idag, den 21 december, då körde vi i dödskallen. Stark som fan, så tog jag båda två också. Det gjorde jag jävligt bra, tycker jag. Jag är nöjd. Jag är supernöjd. Men vi ses imorgon igen. Ska jag bli av med lite minne på telefonen så jag kan spela in igen. Okej. Hej då!